Det är någon. Nej, det är två till och med. Så far han ett skräck framme. Vi är tillbaka, vi lirar Blitz, vi kör solo och fan jag älskar detta game-modet alltså. Det är så jäkla kul, det är mycket kills, det är mycket loot, det händer grejer precis hela tiden. Och det är väl den största anledningen till att jag gillar det faktiskt. Frågan är om någon kommer landa där uppe, för då har chans, nej. Då hoppar vi ner istället. Det ser ut som jag buggade ner, det var inget hopp, det var bara rätt ner. Minis är aldrig fel att börja med. Och inte heller en stor pott. Så det är mycket fight i närmsta huset här. Jag tror fan inte över på en gång. Hinner jag kapp, yes. En till nere. Undrar om jag kan, nej, jag chansar inte, vi springer runt istället. Då har vi upp här, för kistan var inte plockad. Redan en jump här också. Kan vi försöka ha lite kul med, meme. Vi kan ta den här killen på sidan. Okej, vita huset, jag ser dig. OS direkt. Taggad som tusan. Där har han byggt en bas. Fast han är bakom stenen tror jag. Bakom trädet då. Kommer någon från retail också? Här kunde man inte bygga som jag ville. Åh, förlåt. Fick en kill där. Sen är det ju en där uppe. Och det är ju lite jobbigt. Jo, han tittar ju fan. Ett HS till. Talade om. Börjar få slut på skott. Frågan är, ska vi springa på lite loot kanske? Bara för att få ihop lite till. Där nere är en med. Det måste jag försöka passa mig för lite. Jag tar jag gärna med mig och grön AR. Han har inte sett mig, eller han ser inte mig just nu där uppe. OS, död. Det börjar ju helt okej, grabbar. En till där och en till bakom. Det är intens alltså. Det är riktigt intens. Ta två, en sån här. Ut med dig, ta de här. 999 wood redan. Let's go. Som jag sa, det är folk precis överallt. High kill games. Där hade vi en till exempel. Var det han som var där uppe i frågan? Känns som att det borde nästan ha varit det.
Är det någon bas också? Frågan är om det är någon här. Nej, det är nog han som har hoppat ner där. Okej, jag gör det. Han gjorde lite ont, må jag säga. Måste ha varit nära där alltså. Ett skott till. Okej, två då. Men det var... Det gick ju. Någonting guldigt, men... Det lät ju faktiskt inte som om han hade någon scar eller något. Den är ju ruskigt nära. Och nu är ringen dock inte på mig. Här är någon. Nej, det är två till och med. Så ta han och träffa mig. Nu är det miss. Jag gör det så dåligt. Jag gör det så jävla dåligt. Jag är i alla fall precis innanför ringen. Och det får man väl se som positivt då. Där vet jag inte vad som hände. Är denna min? Där har vi en till och med. Fan, ser ut att jag inte har några rocket. Alltså 12 kills och sista, bara för att jag egentligen var utanför ringen där, så tror jag att jag förlorade. Annars hade jag nog tagit det med 12 kills och en andra plats. Jag är fan skitnöjd ändå. Hoppas att ni gillade detta gamet. Om ni gjorde det så ge mig en tumme upp. Glöm inte att prenumerera om du är ny. Om inte annat så syns vi i nästa video. Ha det!